naturvetenskapens språk. Den används för att beskriva fenomen och bygga matematiska modeller för att beskriva saker. Till exempel jonglering kan man beskriva med matematik på olika sätt. Man kan beskriva varje kast eller tiden mellan kasterna med siffror. Så att när man jonglerar vanligt med 3 bollar så går det 3 kast mellan varje gång en boll kommer ner. Med en boll ser det ut som 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 2 bollar, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så man kastar en boll så går det 3 kast innan man kastar den igen. Så att en vanlig 3-bollars jonglering kan man beskriva bara som 3, 3, 3, 3, 3. Så här med 3 bollar här och en som lyser så ser man det tydligt. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Och de andra bollarna får förstås på samma sätt, så man inte ser dem lika tydligt nu. Man kan ändra på det för att göra olika trick. Om man kastar en 5 till exempel, så tar det 5 kast innan bollen kommer ner igen. Då måste man kompensera så att det går jämnt ut, annars får man tomma händer emellan. Så man kan kasta 5-3-1. Så här. 5-3-1. Och igen, om jag gör det flera gånger efter varandra. Och så 3-3-3 igen. Det beskriver ju inte jonglering fullständigt det här på något sätt. Så är det sällan med matematiska modeller. Utan man bygger ju modellen för att beskriva någonting specifikt. Hur länge en boll är uppe i luften till exempel. Men det finns ju andra trick som inte alls beskrivs av det här. Som att kasta under benen eller under armen. Något sånt här. Eller om man kastar med händerna i kors eller något sånt här. Det här är fortfarande bara 3-3-3-3. Men det ser helt annorlunda ut. Och det här också.